Hem till Zelda Breath of the Wild. I faset så utforskar jag Kakariko Village och ja, vad gjorde jag egentligen? Jag hittade Great Fairy Fountain här då. Och uppgraderade lite grejer, lite armor och så. Och så kom jag hit till Dueling Peaks Table och gjorde Hadahammar Shrine. Sen gjorde vi det säkert lite mer också, jag kommer inte riktigt ihåg. Men ja, i detta avsnitt så ska vi väl fortsätta att gå hit då till Hateno Village. Vi kanske tar en omväg. I don't know, liksom. Men vi får se. Vi ska i alla fall dra mot dit. Har jag en häst förresten? Jag tror jag har en häst, va? Take horse. Jo, jag har just Bob. Bästa namnet någonsin, alltså. Så vi tycker Bob där. Ska se. Thanks for choosing all your horses. Have a lot of stamina. Bla bla bla. De kan inte svänga bra när de har högsta speeden då, säger han. Men vi åker hitåt. Let's go boys. Men när man är på en stig. Oh, sniped. Fick vi lite raw meat. Och där är ett torn. Vi kanske hittar det i ett avsnitt. Vem vet. Men när man är på en häst här så kan man faktiskt bara liksom, man behöver inte svänga när det är en stig så här. Den svänger automatiskt liksom. Så det här är så nice. Jag antar att det står Hateno Village på den här skylten. Men vi rider på här i Hyrule. Och oh, där kommer sån. Jag har inte de här pilar just nu. Jag har bara noll. Ja, jag har bara noll. Inga alls alltså. Vilket är lite sådär bra, men vi får fixa några nya snart. Där har vi en sån. Har vi inget annat bra vapen som vi kan använda? Vi kan använda den. Kolla vilken dodge. Jag plockar upp det här också. Hör du? Kom. Ja, nästan. Ibland kan man lyckas. Kom hit. Hit med häst. Kan jag på? Oh, kolla vilka skills alltså. Okej. Okay. Ser vi några shrines? Men däremot har vi lite... lite nobs här. Guardians är där borta. Vi kan ju... dra hitåt. Det är väldigt många personer här. Nej, ja oh, nej. Kom igen, dö. Så. Den gick sönder, då tar vi... vi tar bumerangen faktiskt. Åh! Oh, när jag slog hästen. Och Bokobat, den är bra. Okej, okay, come on guys. Åh, den är en blå snubbe. Och dör bara samtidigt. den skölden är bra. Ah! Dö med dig. Oh, den kan vi ta. Horn. Aj. Vi tar den. Han är läskig alltså. Har vi någonting att äta? Gör en sån här. Såja. Soldier's shield. A shield once used by the guards of Hyrule Castle. It's easy to handle, but its core is made of wood, so it can catch fire. Okej. Okay. Sån är bra. Jag kan inte plocka upp skölden. Det måste jag ju kunna. Vi kastar ut den. Får vi lite grejer här. Pilar, perfekt. Vi kan döda dig med den, antar jag. Oj, han. Okej, okay, så. Det här var en kista. Ja. Var är alla? Är det bra? Han är kvar. Jag missade honom till. Var kom den? Inte för den bort, hoppas jag. Var kom den? Där. Vänta lite bara. Okej, sådär. Men nu ska vi göra dig här uppe. Till arrow, nice.
Jag kan berätta om vad som hände idag faktiskt med mig. Jag hade en lektion och så fick jag ett blodtrycksfall. Ja, det är inte nice. Om ni vet vad det är så är det, om ni inte vet vad det är så är det typ när om man har lågt blodtryck som jag hade idag då, tydligen. Faller det snabbt om man reser sig upp eller så. Jag sprang upp för en trappa faktiskt. Så ja. Och då liksom. Ja. Man blir lite yr. Det svartnar till lite kanske. Det blev så för mig i alla fall. Börjar pipa och grejer. Här är det väldigt många guardians. Det var lite läskigt faktiskt. Men oj. Silent shroom. A strange mushroom that glows softly in the forest at night. Cooking it into a dish and locks the nutrients in its cap, resulting in a meal that will allow you to move stealthily. Okej. Screw. Nice. Nej, men det är lite läskigt så. Börja pipa och grejer för mig. Det är nog annorlunda för. Jag vet inte om det är så att det alltid piper för folk. Men för mig var det så i alla fall. Och det är ingenting man vill vara med om. Wow, här är väldigt många svärd. Eller vad är det för någonting? Jag vet inte vad det är riktigt. Tror det är svärd? Ja, det är massa svärd ju. Här har vi ju en massa Travelers Claymore. Ja, det är bra. Oj, det gick sönder. vilket av sån. De är nice. Vet inte varför det är så himla många. Men ska vi se, vi ska. Häst, kom. Var är den? Där är den. Okej. Men det var inte nice kan jag säga. Ja. Det var väl det antar jag. Jag var på vårdcentralen och kollade upp vad det var och så lite. Men yeah. Nu ska vi se. Ta chill, häst. Vart ska vi? Här är stigen, tror jag. Vad var det som lät? Fort Hateno. Jag tror inte jag varit här. Oj. Här sitter någon, eller? Ja. Hi, my name is Garil. Come to see Fort Hateno, I take it? That's right. Figured as much. It's well worth seeing. Fort Hateno here was the last line of defense between Hateno Village and the awful tragedy all those years ago. Everyone's gotta come and pay their respects at least once in life, right? Antar. Kan vi koka? Ja, det kan vi. Vi kan så här. Vi kan. Inte så himla. Eller vi testar se hur mycket. Oj. Nailed it. Vi tar 3. Se hur mycket hjärtan det blir liksom. Tre. Okej. Då tar vi 2. 1. Man kan skippa det. Meat skewer, okej. Vi kan ju använda. Ja, vad kan vi använda? Vi kan ta den här. Så. Så att vi får någonting som gör att man får en massa stamina. Oh, det är väldigt mycket stamina. Vi kör en sån också med 2 bar då. Vänta. Bra, det är lite bättre. Sen kan vi ha mer stamina än ett hjul så. Ja. Vi kör fullt 5 en gång. 12 minuter, det kan vara bra att ha någon sån här. Så kör vi några som är 2 bara. Det är nice liksom. 5 minuter. Så, det blir bra. Oh. That's nice. Sen kan vi sälja det här kanske. Om det blir väldigt många hjärtan. 5, ja, 8. Vi kan ta det. Så. Se vad det blir. Mushroom skewer, okej.
Vi kan ta den här. Det är som man blir snabba. Ja. Tar vi alla tre sen. Ibland måste man koka lite sån här skit liksom. Det är nice. Vi kan ta fisk. Och då var jag den. Attack power, okej. Okay. Så är vi. Uff, väldigt många hjärtan. Nästan för många liksom. Där, här har jag inte något mer. En sån. Kan vara bra. 5 hjärtan. Okej. Okay. Det verkar bra. Vi tar en pumpa. Vänta. Upping defense. Vi står inte i det nu. Vi kan skippa det. Vad är hästen? Det var det hästen. Då fortsätter vi. Och gå. Och rida antar jag. Det var ett hus här. Är det någon som bor där kanske? Jag vet faktiskt inte. Jag tror inte jag varit här. Oj. Tjena. When a dark light resides into the cursed statue's eyes, pierce its gaze to purge the seal from the shrine. I'm not wrong, am I? It must be around here. What are you up to? Ha! Let me guess. You caught the wind of the great Dr. Caleb's groundbreaking research and just had to meet him for yourself. Huh. No? Don't tell me you've never even heard of me. After I've dedicated my life to researching the ancient shrines. Huh. Well, you'd better remember my name, for it's not the last you'll hear of it. And while I'm at it, it's Dr. Caleb, if you please. I didn't study my rear off to be called Mr. Caleb. Everyone forgets I'm a doctor for some reason. And since you've asked, I'll inform you that I'm engaged in analyzing ancient texts. I haven't time to idle chit-chat. Ancient texts? Soon my long years of research will be revealed, and all the world will hail it as the discovery of the century. To prevent any undue attention, I haven't even told my family about my work. You understand? I'm sure. Of course, Dr. Caleb. Doctor. Did I? Just hear you call me Doctor? As in, not Murder Caleb, but Dr. Caleb? It rolled off your tongue so naturally, it was downright salivary, huh? This changes things. Very well then, I'm feeling charitable, so I'll let a few things spill. This is just between us, understand? When a dark light resides in the cursed statue's eyes, it appears its gaze to purge the seal from the shrine. And that when a dark light resides... Okay. I'm still in the process of deciphering that one, so I don't suppose there's any harm in sharing it with you. That's my life in a nutshell. Days filled with researching shrines and nights spent studying ancient texts. That leaves no time to converse with passing strangers, so farewell. The cursed statue. Jag tror jag fattar vad de menar. Eller vad han menar. Att man ska skjuta en pil i någon statys öga. Typ. Jag vet inte vilken staty jag menar riktigt. Ja. Vi drar. Let's go. Let's go boys. Oj. Skitsamma. Där har vi ett läger hörni. Jag tror vi skippar det. Det är inte värt det liksom. Det var en sån. Och där är en shrine. Ej. Oh. Här var också en stige. Frågan är om det är värt att gå här ens. Här var en massa statyer. Tror jag vet vad de menar. Eller? Hearty radish,
a rare radish that grows best in sunny plains. Cook it before eating to temporarily increase your maximum hearts. Ja, just det. Jag tror att den här menar faktiskt. Oh shit. Det var den. Det var inte så svårt att hitta. Jag har inte hittat den här på min vanliga fil faktiskt. Det är många såna här shrines som jag inte hittat. Alltså såna här... ja, alltså det är många shrines. Jag har bara 44 stycken så... Ja. Eller ja, det är rätt så mycket då, men... Ja, jag vet inte. Complete i alla fall. Cam Urog Shrine, okej. Okay. Det borde nog vara en sån här blessing kanske. Eller jag vet inte, den var så enkel att hitta ändå. Vi får se. Magnesis, yeah. För ibland är det så att om man gör någon sån här shrine quest så får man liksom bara en kista och så klart liksom. Det beror på hur svårt det är också kanske. Okej, okay. Trial of Passage. Okej, okay. Det var inte en sån kista bara. Okej, okay. Där har vi metall. Där på en kista, ser jag. Kan vi göra någonting? Vänta, vi går fram. Vad händer om vi... Vad om vi tar ner så? Ingenting. Typ. Oh shit! Oj. Kan jag inte bara klättra upp typ? Det går inte att klättra. Oj! Hello guys! Have we some chest? Oh, there we have some chest. Okej, okay. Det var så enkelt. Opal, okej. Okay. Där har vi en kista också, vi får nog vänta på den faktiskt. För jag, åh! Oh, jag är inte så modig. men yeah. Travelers, vet du det? Claymore. Men jag har faktiskt fått Mass Sword nu på min vanliga fil, så det är nice. Nu har jag det liksom. Det tog en stund, men ja, 13 har containers så behöver man. Så det tar en stund liksom. Man behöver några shrines. Eller spirit orbs antar jag. Kommer den här eller? Come on! Just do it! Så nu kommer den. Det är säkert inget bra heller, ibland är det så. Jag gjorde en skitsvår shrine typ nyss idag. Man fick typ en core eller en giant core eller någonting. Solar spear, a long spear used once used by the guards of Hyrule Castle. Easy to use but difficult to master. The iron tip is very sturdy and the shaft will not burn when exposed to flame. Den där easy to use but eller easy to play but difficult to master, det är melee. Oj då. Man ska kasta ut någonting. Vad ska vi kasta ut? Vi kastar ut. Den. Behöver inte dem ofta. Yxor. Sen finns det en gratis att få typ i The Great Plateau. Frågan är vad jag ska göra nu. Kan jag försöka gå upp här. Eller kommer jag klara att... Eller vart ska jag liksom? Det är det jag undrar lite. Jaha, rövigt. Åh, det här är scary. Upp här. Var det så enkelt? Jag tror det. Om det inte finns några mer kistor. Åh, här var de. Okej, okay, nice. Enkelt. That we like, you know. Kom igen, skip, skip please. Please skip. Okej. Okay. Om jag gör en till shrine nu. Ja, för jag har 7 nu. Så om jag gör en till shrine så kan jag få 2 grejer. Så jag kommer att ha en hard container och en stamina. Faktiskt. För jag vill ha... båda. För jag vill inte bara ta hearts. Eller hard containers.
För man behöver lite stamina också, liksom. Det är nice att ha mycket stamina, för då kan man springa snabbare. Eller inte snabbare, men mer. Är det något mer här, tror ni? Jag tror det tar slut här. Där uppe har vi en sten. Och en till där uppe. Vet ni vad? Vi går upp och take it. Vi har ju en sån. Oh shit, vad snabbt det tar att få slut på stamina. Jag är ju van med att ha nästan två hjul. Så, ja. Fick inte den som kom där nu. Jag får ta en sån. Where are you, rock? Där uppe. Hello guys! Oh! Här fick den. Och en flint, eller? Ja. Och så en rock salt här nu. Där var den, va? Ja. Då drar vi. Det var lite intressant. Om man skulle skjuta just den statyn. Undrar om den lyser hela tiden. Eller om den bara lyser ibland. Det är nog svårt att veta. Eftersom jag bara sett den en gång. Liksom. Nu hoppar vi på hästen här. Där. Så. Om man kan hoppa upp med X. Jag råkade trycka på fel, men det gick ändå. Nice. Vänta, vad är det där? Ja. Stamina Shroom. Så har vi en sån där. Dog inte den? Kanske den inte gjorde. Ja. Skitsamma. Slösar vi en pil. Jättebra. Har någon bättre? Ja, det är den bästa jag har. Soul's Bow. Oj, nej, men jag vill tappa av. Skit. Vi kan byta den till den eller någonting. Jag vet inte. Vi drar nu. Tror jag. Vad är det där? Det är en människa ju. Oh shit. Sniffle. Sniffle. What's wrong? Sniffle. I need. What do you need? I need grilled salmon. You. What? And also. The hero's life. Oh shit. It's my boy. It's ja, en sån snubbe. Dö nu då. Dö med dig. Dö bara. Oh shit. Epic skills. Oh shit. De är läskiga alltså. Kom igen, dö bara. Åh. Skvats i hjärtan. Oj, vad mycket skada. Aj, aj. Okej, nu måste vi höja upp. Aj, men sluta nu alltså. Så, okej. Okay. Den. Nej, jag kan inte plocka upp den. Vi får kasta ut den då. Lite rupees. Det är alltid nice. Hoppar vi på. Let's go. Jag tyckte väl att jag såg väl en shrine någonstans. Eller? Gjorde jag det? Oj. Okej, okay, skitsamma. Där har vi ett torn. Och där har vi shrinen, okej. Okay. Då tar vi tornet först och så glider vi ner till shrinen. Shit, vad smart det är alltså. Oh shit, en blå. Jag använder den. Jag tar den. Åh! Oh! Ja, jag slår till min häst. Himmel idiot alltså. Jag behöver inte en farming hoe. Ska ni vara här nu och hålla på? Aj. Dö bara, inte du. Ja, men. Tror jag råkar targeta fel, snubbe. Ja, skitsamma. Tog vi på vår häst här, Bob. It's my boy. Hur ska vi komma dit då? Jag tror vi får lämna hästen här. Jag tror jag måste göra så här. Jag kan gå över här med hästen. Eller jag skiter i hästen, jag orkar inte. Den är bara jobbig. Oftast. Alltså man ser den på kartan också om man vill ha den igen. Så det är lugnt liksom. Sen är det nog jobbigt att ha S-en här och klättra skit. Det är ju det. Tror jag. Oj då. Det kommer bli svårt. Nej, det kommer inte. Vad är det här för del? Del 7, va? Jag tror det. Vi hjälper på ett tag nu. Med Breath of the Wild. Och här har vi några nya. Oh, en sån här.
headshot. Kolla vad nice. Vi kör den faktiskt, för de här är så svåra. I alla fall i början. Så, okay. Det var en moblin faktiskt. Eller vi har nog redan mött dem innan pressen. Jag vet inte. Vi kanske har mött... Ja, men det måste vi ju, för annars hade jag inte... Oh, den till där. Annars hade jag inte... Liksom... Annars hade jag behövt läsa upp det där. Som var nyss. Så. Så där. Ska vi döda den här snubben? Hörru! Har vi några andra pilar? Ja, ice arrows, men vi skiter det. Hörru! Hit med dig. Oh! Ja, men det borde väl ha en perfect dodge, eller? Han dog. Okay. Give me your money. Okej. Okay. Jag kan plocka upp den. Nu kan vi nog bara rida upp. Eller rida. Ja. Lycka till. Nej, men vi kan gå upp här. Här har vi en sten. Oj. Jaha. Så kan jag inte komma upp här nu. Nu så. Okej. Okay. Lite rock salt. Jag vet inte vad man använder rock salt till egentligen. Man typ använder det till någonting alls. Känns som i alla fall. Den i alla fall. Oj då. Hörru. Åh! Nu kom det! Nu blev perfect dodge utan att jag ens ville. Typ. Ja, det är chill. Okay. Hade han en boko club? Himla nob alltså. Var det inte en... Jo, jag kan springa iväg. Knappt värt. Vi kan ta den. Åh, just det här tornet, ja. Det är typ så här konstigt. Bara inte börjar regna, men det verkar inte som att det ska det där nere. Att man kan komma in här ändå, verkar som. Här är Hyrule Herb, eller? Har jag inte fått en sån än? Alltså, shit. This healthy herb grows abundantly in the plains of Hyrule. Cook it before eating to increase the number of hearts it restores. I mean, no shit. Alltså, Hyrule herb är typ... det är typ vanligt, alltså typ som äpplen. Det gör ingenting speciellt, utan det är bara... Det är bara herbs. Men det här är Hateno Tower, faktiskt. Och det kommer nog vara svårt att klättra upp för den här, tror jag. För det är många taggar och sånt, så man vet inte riktigt vart man ska. Men jag tror att jag borde klara att komma upp dit, faktiskt. Man har ju ett litet hopp i slutet också. När man har typ så här en pixel kvar, typ, så kan man hoppa. Och så verkar det så lugnt här nu, faktiskt. Det är lite lugnt, ska jag inte säga, men... Jag tror jag har lite stamina-grejer också, så jag får mer, så det är nog lugnt. Det där kan man göra liksom. Det var tur att jag gjorde det, för annars hade jag inte klarat det. Okej, okay. Gå upp igen. Alltså, de här tornen är lite jobbiga faktiskt. Det går så himla segt när man klättrar. Alltså, kan du inte klättra snabbare liksom? Link, my man. Why you do this to me liksom? Även. Men Link försöker i alla fall. Det är bra. Så vi går hela vägen nu eller? Jag tror så jag måste. Nej, jag måste inte. Jag kan gå här. Det är lugnt. Ja, där uppe. Eller typ här. Ah! Nej, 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 nej. Det var icke bra. Jag borde inte varit greedy där typ. Okej, nu kommer jag behöva hoppa. Nej, du vet nu vad. Vi är där. Så vi får lite stämmerna till. För jag vill inte typ behöva hoppa. Ja, jag tror inte jag hade klarat det faktiskt med den stämmerna jag hade kvar. Men yeah. Då har man lite hacks liksom. Ja, det är inte hacks men... man får lite mer stämmerna. Nu har jag spelat in i en halvtimme. Det har gått rätt så snabbt. Vi ska nog komma till Atheno Village idag faktiskt, tror jag. Det känns som att vi kommer komma dit. Jag menar, vi är ju snart här. Okej. Okay. Där uppe är det. Där uppe är toppen. Det är dit vi vill komma. Om några år. 5 years later här alltså.
bruh. Kom igen. Kom igen lite till. Åh, sådär, okej. Nu kör vi examen. Du kommer få jättemycket. Chicken Tower activated. Du kommer få mycket på kartan alltså. Men ja, ännu ett Chicken Tower aktiverat. Det är nice. Jag har nästan upplöst alla Chicken Towers på min vanliga fil. Det är två kvar, tror jag. Så det är nice. Scanning area. Wow. Ja, det är det så mycket. Det är det största området hittills. Ja. All right. Då ska vi se vart vi ska. Vad är det där? Okej. Okay. Skyloft. Nej, det är det inte. Men det känns nästan som att... Vänta. Jag såg någonting här nere typ. De. Oj, ja, det ser man inte nu. Men de byggnader där nere. Det känns som att det finns... där är väl man kallar det. Kika lite där, det här has been damaged. Oj. Jaha, det visste jag inte. Ja, skitsamma. Det tar vi reda på senare i spelet. Där, shrine. Ja, vi är vid en Necludes i här, just det. Finns det så många shrines här, och där är stan. Ja, det var shrine som jag ville komma till. Ja. Jag borde markerat det. Varför gjorde jag inte det? Och där är sån. Var ligger det? Vad såg jag det? Det var ju en shrine alldeles... Är den där? Hitta. Nej, det var den inte. Nej, jag vet inte. Jag hittar inte den nu. Däremot är det ett hus där nu. Jag vet inte vad jag tänkte på när jag såg det shrinet. Eller vilket shrine jag tänkte på. Konstigt. Ska! Vad är det här? Ställe. Rusty halberd. A rusty polearm likely used by knights from an age past. The spearhead is in bad shape due to prolonged exposure in the elements, so its durability is low. Ah, nej, ska jag inte plocka upp den. Ja. Slänger den. Den är cool. Vad finns här nu? Bra kanske? Dåligt? Får vi se. Åh, 10 arrows! Nice! Det är nice med arrows. Det var ett shrine. Vänta, vad är det där? Vad är det mer man skulle göra? Vad är det här? Det ligger någonting under. En sten! Korksid! Åh, kolla alltså! Hi, family! Korksid! Bye bye! Har jag lämnat lite korksid eller? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte, jag tror nästan att jag har gjort det. Frågan är vilken shrine jag tänkte på. Det stör mig att jag inte hittar den. Jag ska teleportera tornet igen. Måste ta en bra titt igen. Alltså jag kan inte missa den sådär. Jag
kan jag ju inte. Det måste ju ligga någonstans. What's that pooch? If you befriend a dog, it might lead you to something interesting. Oh shit. Oh, oj, där råkar jag röra micken lite grann. 37 minuter. Nice, nice. Oh, 33 rupees. Oh my god, Illuminati confirmed. Wow, wow, wow. Illuminati confirmed. Jag har fått 4 korkids, stod det. Då har jag ändå fått lite granna. Men, ja. Where are you at? Shrine. Shrine. Hello guys, where are you, Shrine? Alltså, jag vet inte var det ligger. Där är en shrine. Var det den jag såg? Den ligger bakom. Jag måste se. Och där är en shrine. Kan det vara den jag tänkte på? Jag satte ut den här bara så att jag vet var den ligger. Jag tror inte den jag tänkte på, för den ligger på ett helt annat ställe. Skitsamma. Oj, vänta. Ja, skitsamma. Tänkte spara lite mer stävna, men ja. Vi får flyga så här. Vi ska flyga till byn där borta. Vi kommer nog komma till skogen ungefär. Sen kommer vi behöva gå resten. Så ja. Yeah. Jag vet inte vad jag såg riktigt. Oj då. Kom igen. Så, okej. Okay. Nu ska vi se. Nu måste vi genom skogen här då. Helst utan att dö. Det hade varit bra. Oh shit. A wild bokoblin appeared. Get dead, kid. Get dead. Okej. Okay. Guardian sword. Oh! Aj. Det är runt. Kom igen, Link. Upp med dig. Så, okej. Okay. Vad är du? Här nere. Okej. Okay. Var det en farming hoe? Det var en farming hoe, var ni. Här ligger resten. Okej. Okay. Då drar vi upp. Oj, shrine nearby. Vad är det? Det är bra. Och en snubbe. What do you eat? Quick question for you. How do you do when the weather gets extreme? You know, like too hot or too cold? If you want to stay comfy, the key is to change your outfit to match the temperature. That's why you should always pack a spare change of clothes when you're exploring. Nice. Exakt, jag köpte DLC:n till det här spelet, så den kommer jag få någon gång. Något avsnitt så här kanske. Oj, det ligger någon där ju. Hörru. Hur går det? Oh shit. Så. Kan hon vakna eller? Det ligger en till där borta. Hallå eller? Ja, jag väntar. I never saw him coming. This is exactly why I didn't want to go truffle hunting. Lousy gnat. Jaha. Säger du någonting om att prata igen? We were minding our own business, hunting for truffles. And then wham! Monsters out of nowhere. I blame my sister, really. She's the one who refuses to go home until we find some hardy truffles. Okej. Vi måste hitta stigen. Är den här? Den är här, hörni. Det känns inte som att... Nej. Okej. Då går vi upp. Hello, guys! Hateno Village. Oh, vad vill du? Who are you? Be on your way, you suspicious man. I'm a traveler. Hmm? You certainly do appear to be a Highland like the rest of us.
Highlands are generally good folk, so sorry for getting all worked up. You're free to go. We're just a waypoint on your winding road, huh? Ah, the life of a traveler. Well, you can get most things you need at the general store, and the inn is just back there. Okej, okay, nice. Han vill döda mig först. Det är inte så bra. Rev. Kom igen då. Ah. Skit. Där har vi lite sånt. Vi kanske kan lägga lite mat på. Jag vet inte. Vi kan inte ha någonting att grilla riktigt. Farming hoe behöver vänta. Men vad är det, tror ni? Oj, här var det fint. Ja, vi drar. Nej, stängdes. Äpplen har vi här. Det är nice. Att det är nice med lite äpplen liksom. Här springer ett barn. There. Hey, mister. What is it, buddy? You'll never guess what I found. Wanna see? Sure I do. Okay, follow me. Jaha. Han kommer typ bara, jag hittar ingenting. Get wrecked. Oh, roast. Han sjunger lite. Oj, repeat. Vad är han hittar då? Nej, inte den där. Den där är läskig. Om det var den han hittade så... Oh, nej. Here it is. Neat, huh? It looks kind of like the statue at the sheep's house. What do you think it is? Ja, du, den där är inget bra, alltså. Pray. Ah... There are some who still pay me homage. You can talk? You don't say. You hear my voice? Yes. Now that is a surprise. What were you planning to praying for? Long life? Wealth? Like so many of your kind? Whichever it was, you came to the right place. A deal in life and power. That was me once. Alas, my life for money bargains didn't sit well with the goddess Hylia. She trapped me in this stone statue long, long ago. The villagers here call me the horned statue and don't even bother to wipe away the bird droppings. One would think years upon years of such treatment would have made me mend my ways. One would think wrongly. I have only been biding my time for the moment someone who can hear me appears. Someone such as you. But I've said enough. Now then, shall we strike a bargain? Then stay that way. No further action on your part is required. Va? Oh shit! My touch is as subtle as ever. No, so I took that essence from you without leaving a mark. Nah! What's wrong then? Have your prayers gone unanswered? Give it back. Did you think I deceived you? Perish the thought. I hope that ours will be a long and profitable relationship. So which will it be? As I may have mentioned once or twice, I'm a dealer in life and power. I can provide a valuable service to you. I take heart containers or stamina vessel from you, and then for a price, which return with whichever of the two you like. Give me heart. A wise choice. Now remain still. Yeah. You look skeptical. Skeptical. Not to worry. Money and life are all as one to me.
If you're ready to begin, then first you must sell me either type of essence for 100 rupees. If you want to buy an essence back, the price rises to 120 rupees. Before you cry foul, I know that you may choose which one I return to you, a heart container or a stamina vessel. I'm eager to help tamper with your essence anytime you want to return and pray here. Okej. Okay. Komplett. Så det han gör det att, ja, jag blev lite rädd för honom första gången jag mötte honom. Jag bara, nej, ta inte mitt hjärta liksom. Men ja, det han gör att han gör typ så man kan lämna in ett hjärta och få en stamina istället. Så man kan liksom byta vad man vill ha. Så han är så bra egentligen. Jag har aldrig använt han så riktigt. Men om man inte är nöjd med vad man valt så kan man väl välja det antar jag. Jag är så nöjd ändå liksom. Så yeah. Nu gör vi den här shrinen. Myamagana shrine. Oh yeah. Så det här är liksom stadsshrinen. Så den här shrinen man teleporterar till om man vill komma till staden sen. Pools of malice. Poisonous bugs formed by water that was solid during the great calamity. Coming into contact with one will hurt you. Okej. Okay. Nice. Vad är det här? Myamagana apparatus. Apparatus, okej. Okay. Jag har ingen aning om vad det betyder. Det är den här, just det. Så, det här kan man liksom fuska på riktigt. Eller, ja, man kan typ fuska på den. Så man ska få in en boll. Egentligen. Eller man ska få in den här bollen. På den grejen där, som ni ser. Tror jag. Och det är, alltså, det är så svårt. Alltså man kan ju klara... Oh, shit. Jag har faktiskt aldrig klarat det på riktigt sättet. Jag kan försöka det nu. Oj. Oh! Okej, så man kan göra så här. Jag vänder kontrollen upp och ner nu. Nej, misslyckas. Vänta. Om man vänder kontrollen upp och ner. Så går det faktiskt... vänta. Måste göra det bättre. Ja, nästan. Kom igen då. Så. Okej, nu. Så man ska egentligen liksom föra över bollen liksom hit typ. Alltså, ni förstår. Men ja, om man har pro skills så kan man göra som jag gjorde där. Och, ja. Hacka lite. Typ. Och nu flyger i luften. No shit att jag flyger i luften, men ja, jag stannar. Okej, nu kan vi få en spirit orb. Från den här snubben. 50 minuter har jag spelat in. Jag kan nog köra liksom lite till faktiskt. Utforska Hatena Village lite grann kanske. Nu har jag 8 stycken, så nu kan jag få 2 grejer till. Jag kan få en stamina vessel och en heart container faktiskt. Yeah. Come on, load faster game. Where's the fire? Okej. Undrar hur det funkar egentligen. Att man kan unequipa vapnet och så släcks elden. Han blåser väl på det antar jag, men jag vet inte, det verkar lite konstigt. All right. Nu ska vi se. Vi går ner här då. Så börjar vi i ena änden här då. Kolla vad som finns liksom. East Wind. General goods. Okej. Okay. I'm off to bed, but the shop's still open if you want to take a look around. Okej. Okay. Oj. That. Oh, a customer. I didn't even hear you come in. Sorry about that. I trust everything is as I left it. Tror du? Så här kan man köpa Highland Rice. Ja. Bird Egg. Endura Shroom. Hearty Truffle. Och Fresh Milk. Vi kan köpa en sån här. How many? One. That'll run you 12 rubies. How's that strike ya? Come on back now. Vad står det?
This grain is a favorite among residents of Kakariko Village. It's grown in regions with a lot of water and it's quite versatile. Used as an ingredient in things like risotto and rice balls. Okay. Bird egg. A fresh bird egg necessary for making dishes such as omelets and crepes. You can snag them from birds' nests if you're sneaky. Nutritious and delicious, perfect for cooking. Vi köper en sån också, inte? Dershroom. Palla. Hearty truffle. De är dyra. Fresh milk. This fresh milk come from Ateno cows and white goat. Vänta lite bara. Och sådär. This fresh milk comes from Ateno cows and white goats kept in the village. It's delicious on its own but can also be used as an ingredient in soups and stews. Okej, vi köper nog två sådana faktiskt. Det kan vara bra att ha lite mjölk som fresh milk till och med. Det är bra. Lite fräscht sådär. Ska vi se vad vi kan göra mer. Den här affären får vi inte missa, den här är bra. Ventes Clothing Boutique. Okej. Och det där ordet butik kommer från kanske. Butik. Ja. Tjena. Hello, Ventes Clothing is open even to those who travel in the night. Did you need something? You like this corner? Oh! Am I nestled too far in the corner? Is it hard to see me? I know it's a little weird, but I just feel more confident over here. Did you need anything else? What is this place? We're a clothing shop with lots of apparel to choose from. Normal wear to adventure wear. You find it here. Where? Right here. Do you need... Nej, goodbye. Så vi kan ju köpa den här då. Warm doublet. A warm pullover. Eller vi kan ju så. Hold on just a second. Okay. Let's see here. Thank you for waiting. That'll be 80 rupees. Yes, please. Warm doublet. A warm pullover typically worn by mountain folk. Its sturdy fabric and quick thick gloves are great at retaining body heat. Så om man har på sig näs så kan man vara i rätt så kallt område i alla fall. Thanks for your business. Har vi råd med något sånt här? Vi har råd med antingen dem eller den. Och jag tror att byxorna är lite viktigare faktiskt. Hyrulean, eller vi är så. 200. Soldiers' greaves. Hyrulean guards favored these greaves. They owe their distinctly high defense to the metal plates they're made from. But the added weight takes some getting used to. Okay. Thank you very much. Nu har vi inte råd med mer så... Där kan vi sälja någonting kanske. Vi kan nog ha någonting att sälja. Så vi kan köpa något mer kanske till och med. Okej. Okay. Vi kan ju sälja... lite mat som vi inte kan använda riktigt. Vi har ju bara... vi kommer ha 5 hjärtan snart. Så vi kan ju sälja... de som har väldigt mycket liksom. Det var ju någon som... Ja, det var den. Ja, vi säljer den. 120 spänn liksom. Det är ju rätt så bra. Säljer den också för 80. Då har vi råd med en till grej. Egentligen. Oj. Vi kan sälja... Den kan vi sälja också. Nu så är vi nöjda, tror jag. Eller vi köper... Har råd med den? Nej, jag har inte. Jag köper den då. Eller alltså, 5 rupees. Alltså. Vi kan sälja så vi får 5 rupees egentligen. Det är inte så svårt. Vi kan sälja typ... Ja. Vi ska sälja så vi får där 1, 2, 3, 4, 5,
56 rubies. Alltså, kolla. Vad mycket cash. Goodbye. Nu köper vi den. För den är cool. Alltså, så himla lång tid du köper. 250. Soldier's armor. Hyrulean guards praise this armor for its superior defense. Made from a sturdy plate of metal, the high level of craftsmanship that went into it is obvious with just a glance. Yeah. Nu drar vi. Och så... ska vi se om vi kan praya och få lite mer grejer. Här till en village. Vi var redan här. Här finns en dye shop. Koshi Dye Shop. We live to die. Så man kan färga sina kläder. Jag ska nog inte göra det. För jag gillar att ha dem i original liksom. Är det typ här som man kan praya? Jag tror man har någon pray-grej någonstans. Eller? Har man det? Nu när jag tänkte efter. Nu när jag tänker efter lite. Jag är inte säker på att de har ens. Himla nobs alltså. Har vi ingen sån ens? Det måste de ha eller? Jag tror alla ser det här typ nästan. Nej, kanske de inte hade då. Oj. Åh, här är en sån. Soup ladle. A kitchen implement often used for serving delicious soups. It was carved from the wood of a sturdy tree, so it actually packs quite the wallop. Okej. Okay. Jag kan inte plocka upp den. vi slänger ut den. För de är kolla har man liksom. Nej, vi tar den. Okej. Okay. Finns ingen sån alls och... Vad säger du? Fancy seeing you so early in the morning. Best place to rest up in all of Ateno Village is Tonpuin. If you plan to stay, just talk to the clerk across the counter. Okej. Okay. Vi warpar till Kakariko. Och... och så får vi lite taget till oss lite stämna vessels. Och sen avslutar vi. Eller vi warpar tillbaks hit sen till Hateno Village. Men sen avslutar vi. För vi höll på i 1 timme och 3 minuter. Fast jag har nog klippt lite för sig. Så inte riktigt 1 timme. Lisselfos. Oh yeah. Kom igen. Men där vi har sett ett minne igen. För man kommer kunna hitta minnen. Eller har jag sagt ens? Spoiler alert. Nej, det var inget. Fortsätt med det ni gör. Eller ja, ni kollar säkert på den här videon så fortsätter att göra det. Men ja, vad finns det än då? Där är den. Hello guys! Okej. Okay. Så vi tar en stämmande vessel först. Yes. Give me those vessels. Så det här är vår första stämmande vessel. Så nu kommer vi få lite mer stämmande helt enkelt. Stämmande vessel. The size of your stamina wheel has been increased, allowing you to perform more actions before getting tired. Aye. Oh, look at that shit, honey. Hard container. Får lite mer hjärtan. En till. Får vara exakt. Så so yeah. Och där har vi ett till hjärta. Det är 50 hjärtat. Så nu kan vi warpa tillbaks till det här stället. Och så avslutar vi faktiskt. För vi hjälper på nu ett tag. Så i nästa avsnitt så, ja, vad ska vi göra då? Vi ska väl gå till den här, eller jag ska kolla vad vi ska göra, för det går att se i Adventure Log.
Jag tror att man skulle till det här Hateno Tech Lab, om jag minns rätt. Eller om det också är spoilers, det vet jag faktiskt inte. Vi ska se. Det här är konstigt. Miang, Agana Shrine. Miang. Okej, Adventure Log. Locked Mementos. Ja, men jag visste att vi skulle göra. According to Impa, the Sheik has laid that Zelda left to guide you is incomplete. The director at the Hateno Ancient Tech Lab in Hateno Village may know a way to restore the Sheikah Slate's missing components. Use the map to find the location of the Hateno Ancient Tech Lab and its director. Okej, okay. Så vi ska dra upp till det stället då. Om vi kollar på kartan så är det där ungefär. Det är det stället som ni ser här. Så ja, tack så mycket för att ni kollat och så ses vi i nästa avsnitt. Så hej då!